Hej, jag heter Per-Inge Eriksson och har världens bästa jobb som platschef på OLV i Filipstad. Varför är det bra att vara platschef i Filipstad? Ja, för det första så är det kompetenta medarbetare att få tag på. Och för det andra så har vi väldigt bra underleverantörer. Och för det tredje så har vi ett fantastiskt samarbete med kommunen här i Filipstad. Varför ska man bo här i Filipstad då? Ja, det tar 10 minuter att ta sig till jobbet. Och efter 10 minuter efter jobbet så kan man vara i skogen eller sjön eller vad man nu är intresserad av. Vad gör man på sin fritid då? Ja, den här sommaren så har jag byggt på huset. Jag har spelat paddel och jag har paddlat kajak. Man får mer tid helt enkelt.